Vi har under de här 2 dagarna som har gått av veckan haft många seminarier som har handlat om mycket av det som rör handeln på olika sätt. Många utmaningar har vi att möta och många möjligheter ligger i det. Och idag så börjar vi dagen med ett seminarium som vi genomför tillsammans med Ernst & Young. Eller EY heter det väl kanske. Ja, så heter det. Och det är vi väldigt glada för. Vi som bransch måste kroka arm med alla goda krafter för att klara av den förändring som vi befinner oss mitt i. Det kommer inte att gå liksom långsammare än det gör i förändringen i den här branschen framåt. Vi måste vara på tå hela tiden. Kunderna, tekniken skapar helt nya möjligheter, ställer nya krav på varenda handelsföretag där ute. Hur ska affärsmodellerna se ut imorgon för att attrahera morgondagens konsument? Om det kommer det här seminariet att handla. Och inledningsvis så kommer våra kollegor från EY presentera en liten rapport. Så jag välkomnar dig, Malin, André och Erik Jonsson. Tackar, tackar. Faktiskt är det Erik Trullsson. Han kommer inte ihåg sitt namn själv för han har precis gift sig. Men ja. På min fusklapp. Ja, det var nog Jonsson tidigt i processen, tror jag. Ja, men precis. Men tack för den introduktionen, Karin. Och stor eloge till alla er som är här. Kul att ni har orkat upp så här tidigt på morgonen. Vi tänkte ägna de närmsta 50 minuterna att diskutera den omvälvning som detaljhandeln står inför i och med kundernas ökade krav på ständig tillgänglighet, snabbare leveranser, att man ska kunna jämföra produkter och priser mellan olika aktörer och att det ska vara en fantastisk kundupplevelse när man går till sin butik. Och vad betyder det här då för detaljhandeln? Det tänkte vi bara lite djupare i. Den gröna var det man ska trycka på. Yes. Så. Och för att göra det så vill vi börja lite med hur framtidens konsument skulle kunna se ut. För det är faktiskt här i rummet, vi som sitter här och i industrin, som kommer forma den här framtiden till mångt och mycket. Så vi tänkte visa en liten film om framtidens konsument. Det här är en person som heter Sam. Och hur hennes vardag skulle kunna se ut. It's 10 a.m. when Sam arrives at her apartment. Yesterday London, today Berlin, a new city every month. But wherever she goes, she feels at home because her AI knows her needs. Her favorite beauty products are in the bathroom. The right clothes for today are in the wardrobe. After breakfast, Sam puts on a fresh health patch. It monitors and shares a flow of biometric data about how she's doing and how she feels. She decides to explore the neighborhood. Her AI shows that her favorite sports brand is putting on an e-event nearby. She tries on a jacket. AI confirms the supply chain is clean and the jacket is in budget. It shares her sizing details with the vendor. A tailor-made version will be waiting at the gym later. She needs to up her energy levels before her workout. In the convenience store, her AI showcases a range of curated snacks. She takes a snack and a nutritional drink, calibrated in real time to optimize her energy levels. No need to pay, AI takes care of it. In the evening, Sam goes to meet friends for dinner. She is nudged to complete a work module during her 15-minute ride. They immerse themselves in a world of curated food from Indonesia. Sam explores where the ingredients have come from and the cultural heritage behind each dish. The coffee is great, so she decides to switch brands. Her AI arranges a delivery to her apartment building. Back home, Sam checks her bank balance. It's looking healthy, so she starts to plan her next trip. So. Den här filmen om Sam är egentligen bara ett exempel hur det kan komma att se ut för oss konsumenter i en snar framtid.
Men vikten av att kunna föreställa sig hur framtiden faktiskt ska kunna komma ut är väldigt viktigt och kommer forma många fler innovationer framåt. Och som ett exempel på detta är inspiration hämtat ifrån sci-fi-scenen där vi redan såg en typ av VR-glasögon i Back in the Future 89. Vi har kundunika reklamerbjudande från Minority Report. Och sen har vi den gamla goda klassiken Star Trek där vi har bland annat sett 3D-printing. Och vem vet, vi kanske även ser teleport i framtiden också. Kan jag i alla fall hoppas. Men det är på det här framtidstemat lite som vi på EY har gjort en stor global omfattande studie om den framtida konsumenten. Och det är just det vi vill ju prata om. Future consumer now. Och kontentan egentligen kan man säga för IT-bolagen i dagsläget är egentligen att det kommer vara 5 stycken affärskrav som för framtiden för att kunna möta framtidens konsumenter. Och i dagens presentation ska vi belysa de 3 första lite snabbt. Och vi hoppar rakt in i den första, challenge every assumption. Vilket egentligen innebär att, som det låter, man måste utmana alla de förutfattade meningar som finns om vad som är framgångsrikt och inte. Det är viktigt att man driver riktig innovation och inte bara inkrementella förändringar för att bli framgångsrik. Och den här bilden tycker vi är ganska talande. Det här visar de 10 största bolagen 1998 och de 10 största bolagen 2018. Och det är 4 huvudspaningar man skulle kunna göra här. Det första är att Microsoft är faktiskt det enda bolaget som är kvar på 10 topplistan. Så det är en helt annan struktur idag än vad det var då. Det andra är att bolagen är betydligt mycket större än vad de var tidigare. Och hela 50% av de globala företagens värde ligger idag i immateriella tillgångar. Så en helt annan balansräkning också än tidigare. Det tredje är att man kan se en tydlig förskjutning mot västvärlden in mot Asien. Så ni har bolag som Alibaba och Tencent på 10 topplistan. Medan det tidigare bara var amerikanska bolag. Och sist men inte minst så domineras den här listan av plattformsbolag. Så 5 av 10 bolag är tydliga plattformsbolag då, som Amazon och Google och Facebook, Alibaba, Tencent. Och det här skapar ju ganska stor påverkan på även retailbranschen och även här i Sverige. Eftersom man helt plötsligt har internationell konkurrens. Och där man tidigare bara har konkurrerat med de lokala aktörerna. En annan intressant iakttagelse om man tittar på den här bilden är att bolag överlever betydligt kortare nu än vad de gjorde tidigare. 1960 så överlevde ett bolag i snitt 60 år. 2020 så överlever bolag i snitt 20 år. Så att det krävs att man som en traditionell spelare lyckas att innovera sin verksamhet betydligt mycket snabbare än vad man har behövt göra tidigare. Och som ni vet så sker det ju väldigt mycket initiativ kring innovation. Hela 90% av de bolag som vi pratat med satsar på att investera i digital transformation. Men problemet är att mycket av de experiment som görs, de fastnar i en labbtest. Och man har en teori om att vi ska fail fast, vilket är bra för att testa nya idéer. Men det svåra är egentligen hur fort kan du skala upp de här idéerna för att bli framgångsrik. Här är några exempel på företag som har lyckats med det här som jag tänkte lyfta. Första är YouTube som från början faktiskt var en dejtingsida där man kunde ladda upp en film på sig själv och hitta relevanta match. Och idag så har de ju breddat sin affärsidé. Nokia tycker också är ett spännande exempel som från början var ett pappersbruk. Sen blev det mobilföretag med 40% av den globala mobilmarknaden. Och sen ett nätverksbolag.
Och mellan 2012 och 2017 så omsatte de faktiskt 99% av deras anställda. 80% av styrelsen, och det var bara en person i ledningsgruppen som satt kvar. Så det är ett helt annat bolag. Och sista exemplet är Twitter, som började som en plattform för podcasts och idag en sociala medieplattform. Mm. Yes. Över till affärskrav nummer 2, Master Ecosystem. Och traditionellt så har retailbolag och bolag överlag definierat sig själv i en väldigt tydlig linjär värdekedja. Men idag så kommer retailbolagen behöva skapa sig en roll i ett allt större och mer komplext ekosystem. Och det är även i det ekosystemet där väletablerade plattformsbolag också kommer driva nya affärsmöjligheter, men även driva en ökad konkurrens. Och idag finns det mängder av exempel på bolag som utnyttjar verkligen ekosystemet för att skapa partnerskap och allianser. Ett exempel som ligger oss svenska ganska varmt och hjärtat är ju kära IKEA. Och där har vi exempel på dels deras uppköp av TaskRabbit, där man försöker komma närmare konsumenten genom TaskRabbits crowdsourcing-tjänst, som man ska kunna täcka den sista biten från butik hem till hemmet. De har även partnerskap med ShowMy, ett IoT, Internet of Things och AI-bolag, för att boosta och förbättra deras förmåga att leverera in till det smarta hemmet. Och på just det smarta hemmet-tema har man ju också till exempel sitt samarbete med Sonos för att leverera musiktjänster till våra hem. Och sen på vänstersidan så har vi Star Alliance, som är ett annat exempel på partnerskap som också kommer bli mer och mer vanligare, att man jobbar med faktiska konkurrenter för att bättre möta marknaden. Och det är inte bara att bespara på logistik, marknadsföring och biljettkostnader, utan framförallt kunna ge ett bättre erbjudande till oss som konsumenter. Och ja, ekosystemen kommer inte försvinna. De kommer växa, de kommer bli mer och mer komplexa. Så att det kommer bli otroligt viktigt för bolag i dagligvaruhandeln att säkerställa att man har förmågan att snabbt kunna jacka in och jacka ur systemen. Att man fokuserar på att man verkligen skapar värde för sina parter och för konsumenten. Att man bygger strategiska allianser tillsammans med andra bolag som där man kan jobba tillsammans att skapa mot samma vision för att möta kunden på ett bättre sätt. Och i slutändan så kommer bolag som halkar efter, anpassa sig efter ekosystemet, de kommer bli irrelevanta både för konsumenten men även för andra ekosystemsparter så att säga. Och sen hoppar vi över till sista affärskravet för idag. Och det är choose your tribe. Väldigt fancy engelskt ord. Men som ni vet idag så blir syfte och värderingar allt viktigare för bolag som en konkurrensfördel. Men när alla bolag kommer i framtiden ha ett tydligt syfte och tydliga värderingar, hur håller man sig konkurrenskraftig då? Så att i framtiden kommer det bli mer och mer viktigt att man verkligen matchar sitt syfte med en specifik målgrupps värderingar. Inte bara för att attrahera den målgruppen, utan även för att kunna attrahera rätt medarbetare, rätt talanger till sitt bolag. Och idag, som ett exempel, så säger 56% av millennials att de inte skulle kunna jobba för ett bolag som inte faktiskt matchar deras värderingar. Tar vi det och projicerar det på framtiden, så kommer det innebära att sunda värderingar kommer bli mer ett minimumkrav för samtliga bolag. Kommer bli mer och mer normaliserade. Det kommer innebära att bolag kommer behöva ta en mer aktiv position också, att försvara sina värderingar och ta tydligare ansvar att visa upp sin identitet.
Och ett exempel på det som vi sett kanske, jag vet inte om ni har läst nyheterna i veckan idag, så har ju IKEA varit lite blåsvärdar i Polen när det kommer till att ta ställning mot HBTQ-personer. Inte mot, men för. För. En liten detalj. Ja. Nej, men som ett exempel. Och det kommer bli mer och mer viktigt att man faktiskt har en aktiv position. Så det är inte nog bara att man har det på papper. Tredje sista biten jag skulle säga är ju att det kommer till att man verkligen måste välja sin tribe. Och vad menar vi med det? Jo, att man måste välja sin målgrupp. Och att det kan vara att man behöver välja sin målgrupp på bekostnad av en annan målgrupp. Att man helt enkelt behöver fokusera på att skapa mer värde för en målgrupp och lämna de andra där här. Och ett exempel på det är Philip Morris International. Och de har ju, de är ett stort tobaksbolag egentligen. Och de har jobbat väldigt hårt på att ändra sin identitet och sina värderingar för att nå ut till en, så att säga, en ny typ av målgrupp. De har publikt gått ut och sagt att de jobbar faktiskt för en rökfri framtid. De har skapat en stiftelse som aktivt globalt jobbar till att minska tobakkonsumtion. Och de har även också, de lägger ner otroligt mycket pengar för att innovera och ta fram tobaksfria produkter. Så här har vi, ja. Mm. Så, det var de tre affärskraven eller framgångsfaktorerna som vi ville lyfta i det här seminariet. Och som vi sa, det är svårt att sia om framtiden. Men det vi kan vara överens om är att den kommer inte se ut som den gör idag. Och det är således viktigt att man inte bara försöker försvara det som har varit framgångsrikt historiskt sett, utan att man försöker skapa det som man vill bli i framtiden för att bli framgångsrik. Och med det så skulle jag vilja bjuda upp vår panel som vi har här idag. Och det är till att börja med Anders Nyberg som är vd för Apotek Hjärtat. Och Apotek Hjärtat är ju en av de ledande apoteksaktörerna i Sverige, del av ICA-gruppen med 390 apotek. Sen har vi Jakob Wall som är affärsutvecklingsansvarig inom Axel Jonsson. Och Axel Jonsson-koncernen innehåller bolag som Maxfood, Dustin, Martin och Servera, Åhléns och Kix. Vi har även Sam Rihani som representerar den här nya ekonomin och nya typer av bolag som vi ser idag, som är Sverigechef på Facebook. Vi har Patrik Hedelin som är grundare och partner för iEquity. Och iEquity är investerare i e-handelsbolag, äger bland annat Rum 21, modeföretaget Naked, Cali Roots och Footway. Och sist men inte minst så har vi Axel Lindgren från Houdini som är kommunikationsstrateg där. Och Houdini säljer ju och även hyr ut sportkläder. Så välkomna upp på scen. Ska vi få då? Kan jag bara rada upp det? Ja, det blir jättebra. Så, får ni plats allihopa? Ja. Vi pratade lite om plattformsekonomin. Jag tänkte börja och ställa frågan till dig, Sam, som representerar några av de här bolagen. Hur ser du på utvecklingen och dess inverkan på detaljhandeln i Sverige? Vi ser att den förändrar ganska mycket och den förändrar på flera sätt. Det jag tror alla plattformar gör bra, det är just minska friktionen idag. Att det har börjat bli mer och mer en plats dit många konsumenter söker sig för att det är enkelt att handla. Men inte minst i alla plattformar gör bra Amazon, bland annat Alibaba och till viss del också våra marketplace och Instagram shopping är ju just att vi är bra på upptäckt. Man får konsumenter att hitta saker som man kanske inte där och då letar efter. Mm. Men man ser produkter och tjänster och sen går det väldigt snabbt från att du upptäcker något till att du faktiskt har det, lagt det i korgen och det är klart. Och det finns många olika bolag som gör det här bra. Sen har du liksom Foodora, Volt och de här som just minskar friktionen på leveranssidan. Så vi tror liksom att det är lite ni var inne på, att morgondagens handel kan inte vara utan de här plattformarna. Utan man måste se på nya allianser och jobba och tänka i nya banor.
om jag ska hårdra det, för att överleva. Mm. Det finns ju en del oro kring Amazon och dess ingång i Sverige. Axel, vad är era tankar kring plattformsekonomin? Känns det som en möjlighet eller ett hot? Ja, det är ju inte helt lätt att svara på. Det finns ju definitivt stora möjligheter med det. Inte minst när det kommer till, vi jobbar mycket med att försöka hitta alternativa affärsmodeller som uthyrning, och det har vi hållit på med i 7 år nu, och senaste året så har vi också gjort en pilot på en prenumerationstjänst. Och för att de ska fungera bygger det väldigt mycket på att det finns ett system bakom det med logistik och hantering och administration och sådär som verkligen fungerar. Så det är en del där de här typen av lösningar, smarta lösningar, är väldigt aktuellt. Sen kan det också vara när man tittar på andra partners att gå ihop med andra. Till exempel så har vi uthyrning nu på Copper Hill som är ett hotell uppe i Åre. Mm. Där det då blir liksom en väldigt bra kundupplevelse att komma in. Så bokar man sitt hotellrum, så kan man också boka sina skidkläder samtidigt. Så att det finns många sätt att hitta smarta. Så du menar plattform online kan även vara en plattform i fysisk miljö så att säga? Absolut, ja. Vad tänker ni andra? Patrik? Ja, men så här, jag tror det är intressant att vi pratar om sociala medieplattformar, bara för jag tror att väldigt många mellanhänder får det tuffare och tuffare. Mm. Så det är så här att antingen, vi har valt nu i vår senaste fond att bygga mer produktbolag, och som vi kan rulla globalt mycket med Facebook och Google. Men det handlar ju om att vi, så antingen sitter du som produktägare och kan köra influencer marketing och hitta kunder via mer Apple Funnel Discovery fas, eller så är du så antingen produktägare eller social medieplattform, och alla däremellan får det väldigt tufft. Sociala medieplattformar, de vill bara hitta produkter, monetarisera sin trafik och hitta produkter som den produktägaren med låg marginal kan sälja dem till sina kunder. Och det där, till exempel Snapchat är en sån aktör som kommer vilja göra det, medan vi produktägare, vi tar bort alla mellanhänderna, och sen ser vi via konkurrens mellan sociala medieplattformar för en billig kundanskaffningsprocess. Och då tycker vi att Amazon är, för oss representerar en av flera sådana kanaler där vi kan konkurrensutsätta Facebook och Google och köpa kunderna billigare. Så att striden framöver kommer vara mellan de två ytterligheterna. Mm. Och sitter du däremellan i din affärsmodell eller bara återförsälj av externa varumärken och du har för lite att bidra till kundupplevelsen, så tror jag att du kommer få det betydligt tuffare. Intressant. Vi var inne lite på behovet av att innovera sin verksamhet för att hinna med i den här snabba utvecklingen. Anders, hur jobbar ni med innovation inom Hjärtat och ICA? Ja, vi jobbar på flera olika sätt skulle jag vilja säga, och det där är ju en väldigt aktuell fråga. Hur ser man till att skapa innovationsklimat i ett företag? Och personligen tror jag väldigt, väldigt mycket på att det där måste verkligen komma underifrån, så att lyckas man, så är det ju att hela organisationen känner att man är delaktig och har möjlighet att påverka och kan utvecklas. Så för mig personligen tror jag det är väldigt mycket en kultur- och värderingsfråga, att tillåtande, man har möjlighet att misslyckas, man provar, man får resurser och så vidare. Och sen kan man ju göra det på flera olika sätt när man organiserar det. Vi på Hjärtat har just nu i alla fall avskaffat det här med affärsutvecklingsavdelning, utan vi försöker snarare få alla avdelningar att affärsutveckla. Mm. Sen kanske inte det över tiden kommer att vara exakt så man kommer att jobba, men på ICA har vi också satt upp ett separat bolag som vi kallar för ICA X, som verkligen ska titta framkant och ligga lite före och titta på nya trender, testa saker, utveckla saker och sådär. Mm. Men tillbaks till min huvudtes, det är verkligen att skapa en kultur som gör att i princip alla tänker på affärsutveckling och innovation. Upplever du att det funkar? Eller vad är utmaningen? Ja, jag tycker väl att när det gäller oss på Hjärtat, vi har en bra fart på det där. Sen är det som alltid, man kan alltid göra mer och man kan alltid önska mer, men jag tycker vi har fått till en ganska bra arbetssätt. Mm. Jakob, du har ju ett antal bolag i koncernen som du är involverad i. Hur jobbar ni med innovation
för de här bolagen? Nej, men jag skulle säga vi har ju en liksom, kultur av stor liksom, nyfikenhet. Vi reser väldigt mycket runt om i världen, träffar människor, företag. Det är ett sätt att få inspiration. Mycket seminarier, utbildning av liksom, våra anställda. Vi gör en hel del investeringar, förvärv i nya liksom, innovativa företag för att få liksom, ännu mer bränsle in i vår organisation. Mm. Så ganska brett på alla sätt och vis skulle jag säga. Mm. Axel? Nej, men jag tror att det är just för att hitta sätt att förändra sig är att ha en tydlig idé av varför man gör det. Och ha ett tydligt syfte med också innovationen. För att ibland känns det som att man bara ska... Alltså att syftet med innovationen är att kunna hålla på ungefär som vanligt. Mm. Fast liksom mer behöva liksom parera olika hot. Men jag vet inte, när vi tittar på det så handlar det om att vi ser ett enormt problem i vår bransch. Och det är att textilbranschen har ju fullständigt liksom ballat ur de senaste åren. Där vi för... Vi globalt sett producerar vi dubbelt så mycket kläder idag som för 15 år sedan. Men vi använder dem hälften så mycket. Och det här är ju liksom allt fler, inte bara vi utan allt fler också våra kunder ser att det är ett problem. Så att när vi liksom har tittat på innovationen så handlar det om att lösa problemet att den skadliga liksom skadan vår konsumtion gör. Och då så hittar man istället nya sätt att tänka att hur kan vi leverera nyttan av våra kläder till fler personer utan att nödvändigtvis behöva producera mer kläder. Mm. Och då följer ju den typen av uthyrning, reparationstjänster, prenumerationstjänster. Så att där handlar det på något sätt om att, och då tror jag att det verkligen blir sånt som är inte bara liksom att man putsar lite på fasaden men det är samma liksom sak bakom utan att det faktiskt blir saker som blir annorlunda på riktigt. Mm. Och sånt som när vi löser ett liksom riktigt problem i samhället, det är ju då som vi kommer också tjäna mycket på det. Mm. För annars blir det mer liksom lite konstgjord andning för att kunna hålla på med business as usual. Så att... Mm. Ja, men jag hörde vad någon som sa att många ungdomar idag tänker att ett plagg är förbrukat när man har lagt upp en bild på sig själv i det på Instagram. Så att, ja, fast det är ju också, annan... jag vet inte, det berättar ju historien att, då att folk inte bryr sig om, att man bara liksom snabbt in och ut. Ja, men hyrningsekonomin finns ju absolut en marknad för då. Men Malin, jag tror faktiskt att det är lite tvärtom. För jag tror speciellt yngre människor, fler av våra bolag så börjar vi köpa och sälja begagnade produkter. Vi har ett bolag just när det gäller kläder vars enda verksamhet går ut på att kunderna skickar in produkter man inte längre vill ha. Som vi på Plea lägger upp på sajten och till försäljning. Mm. Så det är en online thrift store i USA. Bara den marknaden är som $107 miljarder i USA av billigare begagnade kläder. Mm. Och jag tror ungdomar med större utsträckning än oss går den vägen. Mm. Nej, men det tror jag också. Man får ha lite mer variation i sin garderob helt enkelt. Men när man pratar om framtidens handel så pratar vi också mycket om e-handeln och den starka tillväxt. Jakob, vad tror du om den fysiska handeln? Finns det en framtid? Ja, absolut. Jag är helt övertygad om det. Nu ser vi att all tillväxt i svensk detaljhandel är ju på nätet. Det skiftet skedde 2018. Om man tittar på liksom svensk handel så har ju den liksom i 25 års tid har sett en förflyttning, pratar jag fysisk handel, från stadskärnor ut till externa handelsplatser. Jag tror att vi är ganska nära nu någon typ av punkt där vi kommer se en reverserad effekt där externhandeln kommer tappa mot innerstadshandeln igen. Och den är driven av urbanisering, den också är driven av att hushållen blir mindre. Man har i allt större utsträckning tar körkort i mindre, inte lika ofta i unga år. Så jag tror vi kommer få tillbaka liksom en mer sofistikerad fysisk innerstadshandel igen. Mm. Efter 25 år av liksom tapp ut mot externhandeln. Mm. Vad tror ni om rollen för den fysiska butiken? Kommer den ändras på något sätt? Ja, men kraftigt förändrad. Men jag tror att i många av våra produktbolag då finns vi i en fysisk närvaro i fysiska butiker. Till exempel Ideal och Sweden. Det ligger vid morgonmobilskal i, nu är det ungefär 24 000 butiker globalt. Men det är vår online-del som växer kraftigt. Så fysiskt finns vi för att bygga varumärkeskännedom och sen plockar vi konsumenten på nätet. Mm. Men online-delen är så extremt liten idag. Så att den kommer fortsätta växa kraftigt. Och sen är det man underskattar är ju, vi behöver aldrig
ha en egen uppfattning om saker och ting längre, utan allting blir mer och mer datadrivet. Mm. Så IT-investeringarna kommer kraftfullt att öka. Så jag brukar säga att vi har mer åt det som fungerar, lite mindre det som inte fungerar. Och alla beslut är datadrivna. Och det blir mer och mer automatiserat. Mm. Så de traditionella bolagen som sitter i gamla IT, som har gammal IT-skuld, tror jag kommer få det jätteproblematiskt framöver. De måste bejaka de förändringarna mycket snabbare. Och utvecklingen kommer gå mycket, mycket fortare. Idag är det fortfarande bara 10% som är online och 90% är offline. Mm. Jag tror också vi kommer... Jag tror det kommer bli mer av liksom service och tjänsteinnehåll i den fysiska butiken också. Mm. Mm. Nej, men jag tror att det kommer vara både och. Jag tror fortsatt den fysiska butiken har en väldigt, för lång tid framåt, en väldigt viktig plats framöver. Men sen är det säkert en utveckling. Det gäller ju att vara relevant för kunderna, och det kan mycket väl bli att det blir mer av butikerna, kanske mer rådgivning, eftermarknad. Det är dit man går kanske för att få information om hur produkterna fungerar och så vidare och så vidare. Utlämningsställe, apropå snabba leveranser och så vidare, så tror jag butikerna framtidsmässigt kommer att spela en väldigt, väldigt viktig roll. Så den där liksom butikstöds, som man läser krigsrubriker i tidningarna om, det där tror verkligen inte jag på. Det kommer att ta lång tid. Sen kommer tillväxten att ske på nätet och så vidare. Men jag tror att den här kombinationen kommer fortsatt vara väldigt, väldigt stark. Mm. Axel? Ja, men jag tror att det beror jättemycket på vad det är man säljer. För vi ser till exempel våra produkter, det är väldigt mycket att folk vill komma in och liksom känna, prova och klämma. Det är liksom, och det är ganska dyra produkter, så att det är ingenting man liksom spontant klickar hem så bara och skickar hem, utan det är en process att liksom göra research och testa och så. Så att är butiken då en plats för, alltså, tillför den ett värde eller är det mest någonting som är jobbigt? För vissa saker är ju bara jobbigt att gå och handla, och då känns det som att då finns det ingen anledning att jag ska göra det, då är det bättre att jag får hem det. Men vissa saker är väldigt lustfyllt att gå, och då tror jag att det liksom absolut finns en jätteviktig roll för en fysisk plats. Sen om det är där transaktionen sker eller inte, det är en annan fråga. Mm. Patrik, ni sitter ju som investerare då i ett antal bolag. Mm. Hur tänker ni i det bolag som ni investerar i? Vad letar ni efter? Vad tror ni är framgångsrika idag? I vår andra fond så har vi ju mycket återförsäljning av externa varumärken, och det fungerar ju jättebra i bolag som Footway och så. Mm. Och då blir vi inspirerade av hur stor marknaden är, hur mycket som är online i andra delar av världen relativt Norden. Mm. Och sen driver vi mycket med automatisering, förenklingar. Vi pratar mycket om enkelhet, skalbarhet, automation, mikroprocesser, hur vi kan jobba. Så nu kan vi, när vi rullar fler länder och så vidare utan att anställa fler personal. Så vi kan driva tillväxt snabbare men ändå bibehålla lönsamhet. Men i vår fondtrea så är det mer produktbolag, influencer marketing. Låta kunden med discovery-fas, hur kunden hittar produkterna. Och där vi kan, med produktbolagen har högre marginaler, så kan vi investera mycket mer i marknadsföring. Skala omsättningen mycket fortare. Det är först som vi gjorde nu med MyDeal och så vidare, mycket från 40 miljoner till en, vi har cirka 1 miljard i år på 3 år. Mm. Det var ju inte möjligt tidigare. Så den förändringstakten är mycket, mycket större. Och vi kör bara en princip retail-investering. Vi vill hitta fler produktbolag som vi kan rulla i många länder. Okay. Det är väl strategin. Mm, skalbarhet helt enkelt. Ja. Sam, vi som konsumenter, hur vi konsumerar idag. Vad är er Facebook-syn på det? Jag delar vissa uppfattningar här på scen idag, att fysisk handel kommer fortsätta finnas kvar. Men jag tror att det kommer gå extremt mycket snabbare än vad vi har sett hittills. Att den fysiska butikens roll kommer vara helt annorlunda. Vi som konsumenter idag, vi har ett helt annat liksom, tillgång till information på ett annat sätt. Mm. När vi kommer gå in i en butik, då har jag redan bestämt mig. Det är där jag tror butikerna kommer bygga sitt brand och just lojalitet och jobba med de bitarna. Allt annat är gjort innan. Mm. Och jag tror att det här gäller inte bara detaljhandel, det gäller typ alla branscher. Bilar, liksom all typ av servicetjänster, så tror jag att resan är redan gjord. Kundresan är gjord när du vill gå till fysisk butik. Men då kan det kanske vara som Axel sa, att det är dyrare grejer du vill klämma och känna på. Mm. Men vi har så mycket information idag och det går så mycket snabbt och beslutsprocesserna är helt annorlunda. Och där tror jag liksom
traditionella handeln har mycket att jobba med, som Patrik var inne på. Vad vi ser är ju kraftigt underinvesteringar i IT. Det är egna byggda system som inte pratar med några andra. Man sitter på legacy, man sitter på kultur där man har jobbat väldigt mycket silos. Och jag tycker du sa det väldigt bra, det handlar om kulturen, men det handlar också om att involvera hela bolaget. Det är mycket de frågor vi stöter på när vi träffar handlare, är liksom så här, ni måste tänka om och ni måste tänka på partnerskap på ett nytt sätt. För i slutändan är det kunden som styr. Alla säger att de jobbar med kunden i centrum. Men det är inte många som gör det. Ja. Tyvärr, alltså jag är ledsen att säga det. Det är inte många som gör det. Utan det är ett väldigt mycket inifrån och uttänk. Och där tror jag att gör man inte den omställningen tillräckligt snabbt, så tror jag att det är många som inte kommer finnas. Mm. För det poppar upp nya bolag som är uppväxta i molnet, som bara bygger på data. Där signalerna hjälper dig mycket snabbare komma fram till vad är det vi ska göra och inte göra. Och så tar man beslut och så är det dit man går. Tror du i och med det att bolag kommer konkurrera mer med algoritmer och snarare än produkten i sig? Eller liksom? Jag tror algoritmer självklart kommer vara viktigt. Mm. AI är jätteviktigt. Jag tror ingen bransch är immun mot AI, och AI kommer liksom till viss del förbättra och göra saker mycket effektivare. Men jag tror en sak som många missar idag, det är ju liksom att man tänker, ja, men nu tar jag ett exempel, ICA tänker att min konkurrent är Coop eller Axfood och så vidare. Vi måste alla käka, så det är klart, de konkurrerar lite. Men jag tror det är mer, man måste tänka mycket bredare på konkurrens. Netflix eller Disney sitter inte och kollar på om det är HBO eller något annat. Det kanske är Fortnite, det är EA Games. Det är alla de andra sakerna vi gör och lägger tid på. Konkurrens idag handlar inte liksom H&M eller Gina eller Kappahl. Det är all annan tid jag lägger på andra saker. Och där måste man också börja tänka om. Och liksom, det är väldigt mycket det här snäva tunnelseendet. Att vad är det människor faktiskt gör? Det är om tiden vi slåss. Mm. Vi tänkte gå in lite på jätteintressanta inspel. Vi tänkte gå in på andra affärskravet. Yes, mer mot ekosystem. Och jag tänkte, Anders, först, hur ser ni på ekosystem och jobbar ni strategiskt med ett ekosystemperspektiv idag? Ja, det gör vi. Dels gör vi det inom ICA, och där kan man säga att för det första den fysiska plattformen vi har i form av butiker och många gånger väldigt stora ICA-butiker, och där försöker vi bygga ett, kan man säga, ett litet ekosystem runt det då, i form av vi etablerar apotek, och det nya som vi också gör nu då, som är, tycker jag, eller vill utanför boxen, och har ju lite att göra med att när vi tittar på ICA så har ju vi ett stort arbete vi kan göra kring hälsoområdet, som är ett väldigt aktuellt, väldigt viktigt för kunderna. Och där ser vi att vi kan bygga ett ekosystem som omfattar vad man käkar, vad man stoppar i sig. Där kan vi påverka väldigt många preventivt. Sen har vi våra apotek, och det vi nu också har gjort är ju att vi har ju investerat i Min Doktor. Och det vi gör det är att vi på de här fysiska platserna nu så bygger vi minikliniker där man kan gå för enklare vårdärenden och så vidare. Och allt det här handlar om vår vision om att förenkla vardagen för de många konsumenterna. Så man kan säga att vi bygger ett hälsoekosystem, är vår tanke inom ICA-gruppen. Och så har vi olika områden då som kan addera värde för kunderna i det här. Mm. Och över tiden skulle man kunna se att man bygger ihop det här och ger massa bra tjänster och service, helt enkelt. Det är ett sånt där som vi gör. Ja. Jakob, hur jobbar ni med ekosystem? Ja, men vi har ju, gruppen är ju väldigt bred. Vi har ju allt från dagligvaror till kläder, till heminredning, till skönhet. Och det är klart, ICA kanske har nog mer liksom data i form av konsumtionsbeteenden och trender än vad vi har. Men vi försöker se över all den här datan och alla våra olika positioner, hur vi på ett bättre sätt och mer hållbart sätt kan samarbeta på olika sätt och vis. Det är liksom en del. Och sen så vad det gäller Åhléns, som där går vi nu under hösten, så adderar vi på så kallad marketplace, vilket gör att vi kan också ta in våra egna bolag, deras produkter, som är liksom en tredje part som säljs på den hemsidan. Men där öppnar vi också upp för liksom externa samarbeten. Det är liksom ett annat sätt att se på liksom hur vi jobbar utifrån ett ekosystemperspektiv. Ja. Logistik, last mile är förstås jätteviktigt för att bli mer effektiva och mer hållbara. Mm. Anders, kan en konkurrent bli en samarbetspartner framåt? Ja,
Det skulle kunna vara, det tror jag. Nej, men jag tror rent generellt så tror jag att vi kommer att se framtidsmässigt ännu mer av såna här partnerskap där man jobbar ihop, där man inser att man kan inte ha allt under en hatt själv, utan det kommer att byggas nätverk och så vidare. Data är ju ett område som du nämnde, Jakob, där, och det är ju också ett sånt där som man kan dela och jobba ihop kring för att utveckla erbjudandet, göra det enklare för kunden och skapa bättre upplevelser, blir det mer relevant. Så ja, rent teoretiskt, ja, det skulle man kunna tänka sig. Yes. Axel, hur ser ni på er roll? Ser ni mer att ni kommer bidra i en bit i ett ekosystem eller att ni kommer ta en större roll att försöka managera? Nej, men när vi ser på de här så tittar vi främst på de som gör saker som vi inte gör. Som jag var inne på lite innan, när vi tittar på nya affärsmodeller och sånt där, så bygger det väldigt mycket på logistik, hantering, sånt. Och det är ingenting som vi varken kan eller vill syssla med. Så att vi vill fokusera på det vi gör allra bäst, och sen så går vi då ihop med andra som kan bidra med de andra delarna. Så att, men sen så tror jag också att när man tittar på mer för att lösa problem i samhället, om vi tittar på hållbarhet, så det är helt liksom vansinnigt om vi ska sitta och tänka att det är något vi ska göra själva eller att vi ska lösa liksom det för våra kunder. Så att då tror jag att absolut både konkurrenter och andra branscher måste liksom involvera varann och kunna lösa det här tillsammans. Mm. Har ni något samarbete idag med någon konkurrent? Ja, alltså egentligen mest när det kommer till informationsutbyte. För att när det kommer till miljöarbete så har vi sagt att vi kommer aldrig ta patent på en lösning. Vi ska dela med oss av allt vi har gjort och allt vi kan. Så att där sitter vi i många sådana samtal med konkurrenter över branschen för att lösa. Till exempel ett väldigt tydligt exempel är när fluorkarbon här, som är ett sådant ämne som man använder för att impregnera vattenimpregnering, som är väldigt giftigt när det kommer ut i naturen och inte bryts ner. Det förbjöds i Norge för några år sedan. Och Greenpeace gjorde en stor kampanj i Sverige för att, som skapade ett enormt tryck hos konsumenter att bli av med det här. Och då satte vi oss ner tillsammans och sa, hur kan vi lösa det här? Och sen, då hade vissa kommit längre än andra, och då kan vi liksom säga, ja, men så här funkar det för oss och vi gör så här. Och då, så på så sätt så är konkurrenter verkligen att vi samarbetar. Nej, men där kan jag nämna också ett liknande initiativ som vi gör inom apoteksbranschen där vi ligger långt efter när det gäller hållbarhetsfrågor, skulle jag vilja säga. Men där tar vi nu ett initiativ. Vi har på hjärtat utvecklat en hållbarhetsmärkning på hyllkantsetiketten så vi guidar kunderna att göra hållbara val. Men vi inser ju att det finns ett större perspektiv på det här, och nu kommer vi, hela branschen, att gå för den här märkningen. Så den lilla konkurrensfördel som vi har haft, den lägger vi nu in i hela branschen så att vi gemensamt kan driva, och då får du en helt annan kraft, och då jobbar vi ihop. Nu är vi konkurrenter som jobbar, men för en god sak. Det är ju fantastiskt. Jag tror att det finns många områden där det krävs, där finns möjligheter för mycket större samarbete och mycket mer positiv miljöpåverkan. För det är så här, för det första så är det så att det är bara samarbetet mellan fastighetsägare och handelsföretagen kan jobba mycket mer tillsammans. Väldigt många bolag kommer från och ha en effektiv tillverkning och supply chain. Och det är därför många av våra köpcentrum har samma butik med samma produktutbud, oavsett var i Sverige man ligger. Vi pratar mer och mer om att man vill veta, man förstår sin målgrupp, man vill vara relevant mot målgruppen och man vill vara datastyrd. Och där finns det många jätteintressanta exempel. Jag gillar ju H&M:s butik i Fältöversten, som har ett sådant exempel. Egna externa varumärken, blandar sina egna varumärken, helt annan upplevelse än en vanlig H&M-butik. Det är väldigt positivt sånt exempel. Sen har du samordnade logistikkedjor. Mellan alltså våra logistikföretag måste det, precis det du säger, vara inte konkurrera utan vara mer öppna och samarbeta. Till exempel inom hemleveranser. Och det andra exemplet är vad vi har. Vi gillar ju omnikanal. Vi har ju ofta fysiska butiker och online. I alla, om click and collect ska fungera, så ska alla produkterna ut till alla butikerna med snabba leveranser varje dag. Och så har bilarna väldigt låg fyllnadsgrad. Vi kan inte ha hela innerstan översvämmad av halvfulla lastbilar. Så det är mycket vi kan jobba på tillsammans. Mm. När du är inne på köpcentrum där, upplever ni att det finns den flexibiliteten som ändå kunden efterfrågar från deras sida?
med ja, butiksstorlekar som kanske ska fluktuera över tid beroende på efterfrågan och så? Nej, alltså jag tror ju... Jag menar, det är ingen som, vi har ju pratat om hela den här liksom butiksdöden, eller det är i alla fall en kraftig liksom avmattning i trafiken in i butiker. Det är vad vi ser. Och det som har hänt hittills är ju att alla vi liksom fysiska detaljhandlare har ju liksom börjat skära i liksom kostnader på olika sätt och vis. Och jag tror en väldigt viktig parameter för att liksom bibehålla fysiska butiker över tid, det är att också hyresvärdarna börjar vakna till liv och inser att vi måste få ner hyrorna. Mm. För annars så kommer inte det här vara hållbart. Tittar vi i Sverige så ligger vi liksom väldigt, väldigt högt i form av hyreskostnader i relation till försäljning jämfört med liksom väldigt många andra delar av världen. Så jag tror att det kommer vara en jätteviktig parameter för det fysiska kundmötet, att liksom fastighetsägarna också börjar ta sitt initiativ och vakna till liv. Mm. Håller ni med om det? Patrik, du absolut. Hade ja, absolut, absolut. Ja. Nej, men jag tycker det är det är vara mer datastyrd och förstå vilken som är din målgrupp och vad kunden vill är beredd att köpa, som du måste anpassa ditt produktutbud. Många har kommit från helt andra hållet. Så jag tror vi måste se mer differentierad hyressättning i våra köpcentrum. Så jag menar, många fastighetsägare tenderar att anlita lokalkonsulter som sitter och ringer oss och erbjuder öppna butiker. De bryr sig inte om vilken butik som öppnar där. Mm. Och det är samma kvadratmeterpris till alla. Mm. Så jag brukar skoja med dem och säga att utan att prata i egen intresse så kan vi köra pop-up-butiker i Naked eller Ideal. Trycka in jättemycket unga tjejer. Vi borde ha liksom gratis hyra för att finnas där. Och de driver, i och med att de har omsättningsbaserad hyra till de andra, så skulle fastighetsägaren tjäna mer pengar på det. Men det går inte hem riktigt än. Men det är en bransch jag jobbar lite på den. Sam, skulle du säga något? Nej, men nu är inte vi i fastighetsbranschen, men vad vi ser är just att liksom, det vi ser i många andra branscher, det drabbar liksom detaljhandeln först, men där vi ser att fastighetsbranschen tror att de är helt immuna mot den här transformationen av hur kunder beter sig och vad vi gör idag. Mm. Det här är ju på väg dit, och vi ser ju tydligt att de måste börja förändra sig på samma sätt och förstå att det går inte att smälla upp 2000 kvadratmeter bara, och det är det enda man hyr ut. För då är det som Jakob sa, då ekar de här köpcentren tomma. Då sitter vi hellre hemma, för det är smidigare. Mm. Det kommer till mig och jag får det jag vill ha. Men där tror vi också att fastighetsbranschen kommer att gå... Det är ingen som är immun mot disruption. Liksom. Mm. Även om man tror det så är man inte det. Mm. Nej, men där kommer ju att där kommer de behöva spotta upp sig, många fastighetsägare. Och det som någon var inne på här, att just det finns ju så mycket data dessutom, så man kan ju göra anpassningar. Och det handlar om att vara relevant och se till att man har ett bra erbjudande. Och det här kommer ju funka i de stora städerna. Det man kan vara lite mer orolig för, det är ju de här lite mindre städerna. Vad kommer att hända långsiktigt med de stadskärnorna? Där kan man vara... Då har vi kanske någon från fastighetsbranschen här? Ja. Sam, räcker du upp handen ivrigt? Hej, Louise heter jag. Jag är affärsutvecklingschef Norden på Unibail och Ramco Westfield, som äger Mall of Scandinavia bland annat. Vi vet att vi inte är immuna. Vi har jobbat med det i 10 år. Vi har sålt alla våra små köpcentrum som vi inte tror att Åhléns kommer vilja finnas i, till exempel. Vi har kvar de stora Mall of Scandinavia, Täby centrum. Vi jobbar mycket kundupplevelse. Hur kan vi bidra till kundens upplevelse i centrum och hela kundresan? Jättebra. Det finns säkert mycket utrymme för diskussion här efteråt. Men... vi tänkte gå in lite på sista området, som är Choose Your Tribe. Och jag tänkte fråga dig, Axel, till att börja med. Tror du att det finns utrymme för kedjor som riktar sig brett med sina varor och butiker, eller måste man nischa sig mer i framtiden? Jag tror att i vår bransch, i klädbranschen, har det aldrig funnits det, för det handlar så mycket om identitet och så. Men jag tror att det kommer bli... Man pratar väldigt mycket om värderingar och att man väljer bolag som har samma värderingar som en själv. Och det kommer ju vara att man måste liksom bevisa att det faktiskt man gör det på riktigt. För att det kommer bli, hållbarhet kommer bli en vad säger man, en hygienfaktor. Och det spelar ingen roll vad man säger. Om man liksom klistrar en grön etikett på en gammal produkt. Folk är alldeles för desillusionerade och för smarta för att gå på det. Så att
lösa riktiga problem och riktiga saker som folk oroar sig över eller bidrar med saker som gör dem glada. Det tror vi att om man gör det på ett sätt som är på riktigt och kan förmedla det, då kommer det liksom, då kommer det fungera. Och de som inte gör det, de kommer tappa, och de som lyckas skapa en connection till sina kunder kommer lyckas med det. Och jag tror också när man pratar om hållbarhet så är det väl liksom väldigt välkommet att det blir en hygienfaktor. Mm. För att om man ser på hållbarhet som ett positioneringsverktyg, så blir det liksom, det blir så jävla konstiga situationer. För att om då en konkurrent till oss är jätteduktig på klimatarbete, ska vi då inte jobba med det för att det har de redan tagit? Mm. Utan det är liksom, på något sätt så handlar det om att visa att man löser de problemen som en smålgrupp har på bästa sättet. Så du tror att man måste nischa sig ännu lite mer framåt? Ja, jag vet, för oss handlar det inte egentligen om att nischa sig mer, utan det handlar om att göra det bättre. Men det har alltid varit nischat. Mm. Okay. Så att, ja, det kanske är helt annorlunda när man jobbar med andra produkter. Men, vad tror du, Sam? Jag tror det är en kombination. Jag tror lite som Axel är inne på. Jag tror det många gör idag, det är liksom att man vill vara... Man är liksom, vi brukar säga, du kan inte göra allt bra. Då blir det mycket som är halvbra. Mm. Det blir för mycket mellanmjölk. Du måste välja, vad är vi riktigt bra på? Vad är det vi kan? Vad kan vi liksom vara 100% säkra på att leveransen i den produkten och den tjänsten är där vi vill att den ska vara utifrån mission och värderingar? Och så får man fokusera på det och sluta göra 10 saker sämre. Ta 2 saker som går in på det. Men var agila, var lyhörda, var öppen för förändring. Så lite så här, hela tiden iterera, förändra, förnya, iterera, förändra, förnya hela tiden. Det tror jag är liksom framgångsreceptet. Mm. Jag tror att man måste vara bra på allt. Och sen måste man vara jäkligt bra på några områden ytterligare. Så jag tror det är ju det som ribban, lägsta nivån höjs ju hela tiden, upplever jag i alla de år som jag har jobbat i detaljhandeln. Att det blir förväntningarna tuffare och tuffare, more for less. Liksom. Det är ju det som kunderna förväntar sig. Och då måste du vara jäkligt bra på i princip alla områden. Sen måste du vara outstanding på ett antal. Mm. Det är så utvecklingen går, tror jag. Håller ni med? Absolut. Ja, men jag tror det ena är ju, när det gäller för kulturen, det ena är ju att skapa engagement hos kunden, för kunden i ditt varumärke. Så att kunden ska inte vara, till exempel om vi i Footway säljer skor, jag vill inte att kunden bara gör en produktsökning på Nike Air Max 3000, som söker om, hittar de exakt den skon och köper den av oss för att den är billig. Jag vill att de köper av Footway för att de gillar bolaget, kundservicen, att de är engagerade i varumärket Footway, att vi har en direkt kommunikation med kunden och vi kan vara mer relevant mot kunden. Mm. Det är det ena hur vi vill jobba. Och det andra är ju internt i bolagen. Vi försöker avsätta väldigt mycket tid åt att utbilda varandra. Så att man ska känna en stolthet att jobba i våra bolag, och man ska känna att man hela tiden utvecklas och lär sig nya saker, och att man har stimulerande kollegor. I Footway, vi avsätter ju 3 timmar i veckan för hela organisationen bara att utbilda varandra inom olika områden inom hela bolaget. Mm. Och där tror jag det är olika i vår portfölj, hur duktig man är på det, men där tror jag vi har en stor potential. Men, och sen är det olika, jag menar, tar man nätet och styrkan där, det är ju att du kan ha liksom bredden, och tittar i den fysiska handeln så tror jag det kommer bli än mer viktigt, det som Anders är inne på, att hitta ett mer liksom kurerat liksom erbjudande, ett mer sofistikerat sortiment som attraherar. Mm. Sista frågan här nu då. Tycker ni att svensk detaljhandel utvecklas i tillräckligt snabb takt? Sam? Eller? Ja. Ja, jag kan börja. Ja. Jag tycker att svensk detaljhandel på många sätt ligger väldigt långt framme. Mm. Jag tycker inte vi behöver ha dåligt självförtroende eller känna oss. Så jag tycker vi är duktiga, vi jobbar på. Sen finns det ju alltid, vi kan alltid göra mer och man kan inspireras och så vidare. Men generellt tycker jag vi är relativt duktiga. Mm. Sam? Det finns mycket mer att göra, så är det. Vi ser på andra marknader, vad sker i andra marknader. Och så ser vi den här upplevelsen och kopplingen, just omnichannel-grejen, att få ihop det och att inte liksom det ena är en isolerad kanal och det andra lever för sig. Att få ihop helhetsupplevelsen, så finns det mycket mer att göra. Det jag tror kommer vara utmaningarna, det är just som jag nämnde tidigare, det är den underinvestering som har skett under så lång tid. Att ta ikapp det,
det går så snabbt idag. Jag vet inte om alla kommer hinna göra det. För de globala aktörerna idag som har lyckats liksom lösa vissa bitar och nu också börjar få väldigt starka brands och levererar på en bra helhetsupplevelse, de kommer ta andelar snabbare. Så jag tror att den stora underinvesteringen under så lång tid är en utmaning. Där behöver man verkligen steppa upp och öka takten väldigt mycket. Mm. Vad tycker ni andra? Jag tror vi kommer se väldigt stora förändringar de kommande åren i Sverige. Svensk detaljhandel. Vi ligger ungefär 2 till 3 år efter i form av strukturella konsumtionsbeteenden jämfört med USA och Storbritannien, vad vi ser i statistiken. Och tittar vi på vad som har hänt i de marknaderna så har det varit väldigt stora liksom, skiften och förändringar. Och det tror jag vi kommer se i Sverige kommande år också. Mm. Jag såg tidigare handeln som en evolution, som en ständig utveckling. Men jag har faktiskt mer och mer börjat se det lite mer disruptivt. För skillnaden mellan våra handelsbolag som går bra och dåligt blir större och större. Så de som inte investerar mer i IT och bejakar, man sätter kunden i centrum och jobbar mer datadrivet, tror jag faktiskt kommer slås ut. Och de som är duktiga på det kommer se en ännu snabbare utveckling. Men generellt sett tycker jag att vi är väldigt duktiga på handel i Sverige och vi är mycket duktigare än vad statistiken säger. För vi har byggt väldigt många fantastiska handelsföretag som säljer väldigt mycket utomlands som inte kommer med i statistiken. Nej, så jag tycker det ser väldigt ljust ut generellt sett. Ja, spännande. Sista ordet till dig, Axel. Ja, nej, men jag måste ändå slå ett slag för att det finns ett konsumtionsproblem i samhället som vi måste göra någonting åt. Och det är liksom, det har vi bara sett början av. Det är bara senaste åren som det har liksom blivit en issue. Och att då kunna se liksom bakom att så här, vad säljer vi för saker, utan istället se vad levererar vi för värde. Oavsett om det är att vara liksom varm och torr när man är ute på fjället, eller att vara snygg när man går på fest, eller att vara frisk eller vad det nu är. Så att inte liksom titta på så här, vad kan vi sälja för produkter, utan istället hur kan vi liksom leverera det värdet vi gör utan att folk liksom får dåligt samvete när de går till oss och handlar. För det tror jag att det kommer bara bli mer och mer liksom. Och det är inget som kommer försvinna. Så att det, och där kan man tjäna mycket pengar om man löser det åt folk. Så att det. Mm. Stort tack för väldigt spännande och intressanta insikter. Vi måste tyvärr avsluta nu. Så tack för oss. Tack. Tack.